Den definition som man frågar efter ibland, eftersom man förknippar den väldigt mycket med företagande. Nu har ju det här begreppet vidgats från att vara grävmaskinist och företagare till socialt entreprenörskap, kulturellt entreprenörskap och så vidare. Och det är ju där någonstans som skolan jobbar. Vi jobbar med socialt och kulturellt entreprenörskap. Och den här definitionen som NUTEK tillhörde ju näringsdepartementet, den näringsdelen i Sverige, men idag heter det Tillväxtverket. Idag ligger de här frågorna på utbildningsdepartementet. Och det är lite spännande att man har förskjutit de här frågorna till den delen. Så den här definitionen, det är den enda som finns idag, som är lite vid, som NUTEK då formulerat. Men vi har också varit med och peta i den där, och det är vi lite stolta över faktiskt. Då står det att det är en dynamisk och social process. Och det är väl det, är det som är spännande. Kan man inte säga så här att lärande när det är som bäst är just en dynamisk process? När Åsa sa att det är en aktiv process, ja, den är ju dynamisk. Kan man se sådana där situationer när det är en verkligt dynamisk process? Och då kan man också titta på det, är det en odynamisk process? Är lärandet en social process? Ja, idag är det ju de som är ledande på den pedagogiska arenan idag, de är ju sociokulturella, Vygotsky och så vidare. Man lär inte i ett tomrum. När jag gick i skolan fick man ju konkurrera med varandra. Man skulle ju inte dela med sig, man skulle ju inte fuska. Utan det var ens egna prestationer som värderades. Idag inser man ju att man lär sig ju bara i relation till andra och till omgivningen. Så att man behöver ju den andra och andra perspektiv för att lära sig. Så lärandeverksamhet är väl en social och kulturell process när det är som bäst. Ge möjlighet att använda i sociala lärande fast det står entreprenörskap. Men just begreppet entreprenörskap tror jag är bra därför att det sätter ögonen på en annan verksamhet. Jag tror inte att vi kanske löser alla pedagogiska problem om vi säger att vi jobbar med entreprenöriell pedagogik. Men det är så att vi kan se saker och ting som vi kan utveckla från ett annat perspektiv. Sen sa Åsa att vi har jobbat länge, och ja, det syns ju, vi börjar bli ganska gråhåriga. Men första gången jag kom in på den här arenan och jobbade med entreprenöriell pedagogik, det var 1989. Vi sa det i frukosten i morse, det är faktiskt 23 år sedan. Det är länge. Och då sa jag vid de tillfällena, vi har 5 år på oss, sa jag. Jag kände att vi behövde snabb kulturell förändring. Och det var i Bodens kommun. Och vi har ju en rektor här från Boden. Han är jätteglad för jag nämner det. 89 föll muren. När man i sitt eget huvud tror att de är diktatur. För det trodde jag och var övertygad om. Och är än idag trots svaret. Men då sa eleverna svara där. Det beror på vad som är syftet. Det beror på vad vi ska göra. Ska vi åka till Sverige och spela, då ska de 50 bästa ha gitarrerna. I syftet att alla ska spela gitarr, då ska de 50 sämsta ha gitarrerna. De problematiserade. Och de har inte haft ett demokratiskt uppdrag sedan 1946. Visst är det fantastiskt? Ansvar, fika. Ja, då pratar jag med den här rektorn en gång till så att vi pratar med den här. Hjälper det då? Nej. Men vad gör du då? Ja, jag har inga verktyg. Men sviker ni barn? Man får aldrig svika barn. Och då var det så här. Så vi hämtade annan allihop som var med där. Och då fann vi oss och sa, men hur gör du i Kina? Jag sa, jag ska nog göra lite något. Jag ska prata med den här 2 gånger. Men andra gången ska jag säga så här. Nu har du 3 alternativ. Den här läraren, du har 6 månader på det. Om 6 månader ska du utveckla den här kompetensen. Som du behöver. Du har 3 alternativ. Du kan åka till Umeå till Åsa. Hon är jätteduktig på det. Hon lär dig det här på 6 månader. Alternativ 2. Du har en duktig pedagog på det här som är kompetent på just det här området. Du får gå i lag med den eleven eller den läraren och utveckla den sex månader. Tredje alternativet är att du går en kurs på universitetet som handlar om det.
här 6 månader, men du ska följa den här. Kan du inte det här när du kommer tillbaks, utan de kommer klaga, då är det dörren solkultur. Indien har en solkultur. Vi frågade i indiska lärare om de skulle vilja förändra mest i skolan när vi hade fältarbeten där. Vi skulle ha vilja ha mindre klasser, sa de. Här har de ibland mellan 1910. Så allt är det. Nu står jag och kommer in på den enda yrkesgrupp som är för det här jobbet. Men tänk på det. Vi har blivit präglade av det jobb som vi är satt att ut. Och vi hade ett uppdrag med oss. Vi skulle, skolan inrättades för att utbilda industriarbetare. Så att sammanhang och överblick och sånt där, det skulle man inte ha passat till medborgare i ett industrisamhälle. Och så tänker man att vi är satta, vi har ju tidigare haft industri som näringsliv. Igår tyckte vi att vi är väldigt diversifierade. Omvärlden omkring oss förändras. Men vi, jag, är från min tid, det går inte att ändra på så länge jag är i tiden. Så att man, vi är ju präglade av det. Så kulturen är ju lite intressant. Och då kan man tänka, ibland kan man tänka så här, om man lägger ögonen på skolan och tittar på industriproduktion, är det tänkt att vi ska utbilda industriarbetare, nu syns det. Eller om man ställer sig på andra sidan och tänker, är det möjligt, är det tänkt att vi ska utbilda entreprenörer, som är entreprenörer i vardagen, som är entreprenörer i sitt liv, som kommer att vara entreprenörer när de kommer på en arbetsplats som anställda, eller som kommer att vara i klassen. Sånt kan man titta på och se hur de tänker och hur de reagerar. Jag har mött många elever själv i skolan. Ja, de kommer ibland in i klassrummet så här och så säger de så här. Ja, så var jag då? Ja, jag har inga papper och penna om det här. Jag har glömt hemma. Och så tänker man, varför har de den där strategin? Hur tänker de då? Jag har några färska exempel som jag drog igår. Jag har tittat på en idrottslektion. För 3 dagar sedan är det nu, på gymnasiet. Det var en sån här mix, det var både kulturella svenskar och kulturella invandrare som var här. Och så hade läraren musik på. Det var en idrottslärare som satt här och var musik på. Så de här ungdomarna när de kom in där, de började direkt dansa och de jublade och de gjorde världens övning och de var så rörda på det. För då, här jublar ni, här prövar ni era gränser. Vi jobbar vidare med det här, sätter på ny musik och så ser om vi kan göra nya saker och om vi kan lära oss, du som gillar kan vi andra lära oss och så försöka leda den här gruppen. Och det gick nästan inte att få dem att hoppa fram. Några började typ hoppa fram här. Men det var liksom och då tänkte man, vad var de för sagt? Vi tänker dem på sitt och pratar om det här. Sen bad läraren i slutet av lektionen såhär, det var en massa grejer framför oss här. Kan ni jag ska plocka bort det här då. Åh, det är någon annan. Och så vuxen med det. Och då tänker man, alltså vilken bild har de av sitt uppdrag? Tänk när de här kommer ut och ska söka jobb. Va? Var glad arbetsgivare ska bli. Här kommer de här. Aktör. Som vi tar för sig i livet. Eller kommer de, ja, jag vill göra ett jobb här. Kan vi jobba med det här? Varför har de här strategierna? Sen kan man se när de kommer in i vissa klasser. Om man kommer in på gymnasiet, då får man gymnasielärare, så att man blir som exempel. Och så ställer den här frågan.